Välkomna till denna digitala inspirationsträff för plus 10 000. Jag heter Ellen Strand och jobbar som föreningskonsulent på Smålands fotbollförbund. Jag jobbar med bland annat ungdomsdomarutbildning, projektstöd IF, Heja fotboll och lite utmärkelser. Jag är också sekreterare i föreningskommittén och där arbetar vi med föreningsutveckling och med bland annat diplomerad förening, parafotboll, anläggning och plus 10 000. Under dessa minuter kommer jag berätta lite kort om plus 10 000. Därefter kommer vi få lyssna på fotbollsdagsfasen, Anna Lundqvist. Vi kommer gå igenom handlingsplanen för föreningskommittén och Smålands FF och våra kommande aktiviteter under 2020-2021. Sist kommer vi prata lite vad det innebär att vara ambassadör för föreningskommittén. Plus 10 000 är ett initiativ från Svenska FF för att öka antalet tjejer och kvinnor som ledare och tränare. Vi brukar säga att Smålands FF är 10% utav svensk fotboll och då innebär det att vi ska rekrytera 1000 tjejer och kvinnor fram till 2023. Initiativet riktar sig till tjejer och kvinnor för att skapa bättre förutsättningar och möjligheter för dem inom fotbollsrörelsen. Vi vill att tjejer och kvinnor ska känna sig hörda och välkomna. Vi inriktar oss såklart på kvinnor och tjejer, men detta ämne involverar lika mycket män eftersom det är övervägande män i styrelserna som ungdomstränare, domare och utbildare. Vi måste få med alla på det här tåget för att vi ska kunna göra förändring. Och det är där ni kommer in i bilden. Men det kommer jag prata om en liten stund, för först ska vi lyssna på Anna Lundqvist och hennes arbete med Fotboll da Forza. Varsågod Anna! Ja, jag heter Anna Lundqvist och jobbar som anställd på organisationen Fotboll da Forza. Och vi jobbar med att stärka tjejer som skapar sin egen framtid helt enkelt. Och vår målsättning är ju att öka antalet kvinnliga ledare och förebilder för att nå och aktivera de tjejer som föreningslivet inte når idag. Och det vi gör är att vi jobbar med fotboll som en plattform där vi vill att fotbollen ska vara en trygg plats för tjejer. Där ledarna medvetet jobbar med att stärka tjejernas handlingskraft och kapacitet och möjlighet att fånga eller att forma sin egen framtid. Vi jobbar medvetet med ledarna för att de varje träning ska jobba för att stärka spelarnas egen värde genom att ledarna själva agerar som förebilder. Och med det här sättet att jobba så kan vi med en träning i taget nå förändring på sikt. Och vad är det för förändring då? Jo, det vi vill så är det att förebygga mental hälsa och fysisk ohälsa som finns i samhället idag. Unga människor, vi har ju valt att rikta in oss på tjejer eftersom vi är engagerade i plus 10 000 initiativet utifrån ett jämställdhetsperspektiv. Så har vi fokus på ledare som är kvinnor och spelare som är flickor. Men vår utbildning riktar sig både till män och kvinnor som tränar både flickor och pojkar. Men vårt grunduppdrag riktar sig till kvinnor framför allt. Och det är därför vi snackar här idag inom ramen för plus 10 000. Och den här förändringen då, så är det att det är många normer, strukturer och organisation i samhället som faktiskt verkar hämmande för tjejer. Att de ska kunna nå sin fulla potential. Och det är det här vi vill jobba för att på sikt förändra. Och det vi gör är att vi rekryterar, engagerar, utbildar och handleder ledare. Och vi jobbar, vad ska man säga, lite otraditionellt om vi ser till det vanliga föreningslivet. För i vanliga fall så blir du ju ledare först och sen så går du en ledarutbildning. Men vi vill att ledarna ska leda medvetet och skapa en kultur, ett sätt, ett förhållningssätt där spelare och ledare känner sig trygga. Där det finns möjlighet att misslyckas för att lyckas. Man ska känna den här tryggheten
i sin grupp. Och för att ledarna ska kunna skapa det medvetet så tycker vi att ledarna ska utbildas först och leda sen. Och vi rekryterar, engagerar, utbildar och så handleder vi också ledare efter utbildningen. För i det traditionella föreningslivet så är det ju ofta så att du är ledare för ett lag, du går en utbildning och sen kommer du hem tillbaka till ditt lag, till din grupp, till ditt ledarteam. Och så är det upp till dig själv att göra vad du vill med den här utbildningen. Och där kan man känna sig ganska ensam. Och där har vi byggt upp då en stödstruktur runt omkring som fungerar som handledning om man vill. Men det väljer man själv. Men också ett nätverk där det finns möjlighet att bolla de frågor som uppstår och som är relevanta för mig som ledare för i min grupp. Och våran ledarutbildning, den innehåller 3 delar. Den första delen handlar om värdebaserat ledarskap och det kan man säga egentligen är en kurs i självledarskap, för att du gräver lite inåt och tittar vad är viktiga, eller vilka värderingar är viktiga för mig, vad är viktigt på riktigt för mig som person och hur får jag det att ta uttryck i mitt ledarskap så att det finns en relevans i det jag säger och det jag gör, att det stämmer överens. Och där har vi olika metoder då kopplat till det som man får lära sig i vår utbildning. Helt enkelt för att jag medvetet som ledare ska kunna leda som en förebild. Den andra delen i vår utbildning, det är Svenska Fotbollförbundets tränarutbildning C. För vi tycker att det finns ett viktigt värde men också en relevans i att ledare som utbildas får en formell legitimitet in i den traditionella föreningsstrukturen. Oavsett om jag har varit ledare tidigare, oavsett om jag har varit fotbollsspelare tidigare, så får jag en formell kompetens av, eller en formell kunskap av att gå en tränarutbildning. Så det är Svenska Fotbollförbundets tränarutbildning C som vi har som andra del, och då lär vi oss helt enkelt att vara fotbollstränare. Utifrån ett värdebaserat ledarskap. Och den tredje delen på utbildningen, den handlar om sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter för fotbollstränare. För det som jag sa tidigare, det som i samhället i både stort och smått ofta verkar begränsande för tjejer som växer upp. Det här gäller både nationellt i Sverige men också globalt i världen. Och vår organisation, vi finns i 27 länder runt om i världen. Vi har utbildat 1800 ledare de senaste 7-8 åren. Så vi har en stor erfarenhet och kompetens kopplat till de här frågorna. Men det som verkar begränsande för tjejer som är generellt, det handlar, man kan ofta koka ner det till frågor som rör sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Och vår del i utbildningen handlar inte om att vi ska bli sexualupplysare eller rådgivare på något vis kopplat till det. Utan det handlar om att som fotbollstränare dels känna till hur det är att vara ung i Sverige och växa upp idag. Det gäller att känna till vad det finns för begränsande normer och strukturer. Men det gäller också att veta var går min gräns som fotbollstränare kopplat till när behöver jag lämna vidare. Och om jag behöver lämna vidare, om jag har en spelare som är utsatt för hot eller våld eller som mår psykiskt dåligt av olika orsaker. Det kan handla om ätstörningar eller mobbning eller ja, oavsett vilka frågor som det handlar om. Så ska jag veta hur jag ska agera. Och jag ska också känna en trygghet i att veta vart jag ska vända mig. Och kopplat till det så har vi också då en fin stödstruktur uppbyggd kring de här frågorna. Men det som utbildningen framförallt handlar om, så är det verktyg i att kunna facilitera eller helt enkelt hålla samtal om det som spelarna upplever som viktiga frågor i sina liv just nu. Och att jobba med spelaren som en person och inte bara som funktionen fotbollsspelare. Det är det som egentligen sammanfattar hela vår utbildning. Att jag som ledare leder på ett medvetet sätt som en förebild för att stärka spelarna som jag jobbar med.
Och att stärka spelarna handlar inte bara om att berömma fotbollsprestationerna, det de gör i sina fotbollsaktioner, utan att faktiskt se hela personen som den person som den är, med alla de fina egenskaperna som varje människa har. Och vi tror på allas lika värde ut i faktiskt funktion på fotbollsplanen. Och det är därför vi kan använda fotbollen som en plattform då för att förebygga mental ohälsa och fysisk ohälsa. Så genom att ha roligt tillsammans, spela fotboll, så rör vi på oss. Bara det i sig är viktigt. Men om jag som ledare också är medveten om det, att det jag gör faktiskt kan göra stor skillnad på varje enskild individ, så är vi helt övertygade om att vi på sikt kommer att förändra världen med fotboll som verktyg. Och nu har ju Smålands fotbollförbund och som jobbar då med det här initiativet plus 10 000 från Svenska fotbollförbundet. Och då samarbetar vi som en utbildningsdel kopplat till det här. Och vem kan gå våran utbildning då? Jo, det kan vem som helst göra. När jag gick utbildningen själv, då hade jag varit fotbollstränare i nästan 35 år, men dryga 30 år. Och hade gått alla tränarutbildningar i tre olika varianter. För jag började ganska ung som fotbollstränare. Och så har utbildningen varierat eller utvecklats över tid. Men jag hade gått avancerad tränarutbildning ett par år innan jag gick Fotboll da Forzas utbildning. På utbildningen så blandas det med tjejer då som inte har gått någon utbildning överhuvudtaget, som varken ledare eller fotbollstränare. Och det är det som är det magiska i det här, att det sker sån enorm möjlighet till utveckling i mötet när olika erfarenheter blandas. Så att även om du själv har gått några fotbollstränarutbildningar, men så är den lika relevant för dig som för en person som inte har gått någon utbildning överhuvudtaget. Och är det så att du har gått tränarutbildning C, då kan du välja att gå den första och den tredje delen, alltså värdebaserat ledarskap och SRHR-delen. För du behöver ju inte gå tränarutbildning C en gång till, för det är samma kurs. Såvida du inte har gått den gamla versionen, för den har ju uppdaterats nu, och då kanske du behöver komplettera med, bara för att få reda på det senaste kopplat till det. Men har ni några frågor kopplat till Fotboll da Forza, så gå gärna in på vår hemsida. Det är fotbolldaforza.com, och så kan du välja svenska som språk. Och där finns massor med information om vår utbildning. Och där finns också kontaktuppgifter till mig, som du jättegärna får höra av dig till mig om du har några frågor. Men jag tror Ellen kommer berätta vidare hur samarbetet går till i praktiken. Men jag hoppas vi kommer att ses framöver på en utbildning. Tack Anna. Jag stänger av min kamera så kan vi fokusera på PowerPointen. Ja. Så här är det. Då kommer vi till våran handlingsplan. Och vi i föreningskommittén har arbetat med den här frågan under en tid. Och under 2018 hade vi en träff i Växjö där Pia Sundhage kom ner och körde träningspass. Och förra hösten anordnade vi en träff i Jönköping där Anna var inbjuden bland annat för att prata om Fotboll da Forza. Och vi hade tre olika föreläsare som man fick anmäla sig till. Reaktionerna var väldigt positiva och vi vill nu ta det till nästa steg. Det steget är att bygga upp ett nätverk för tjejer och kvinnor för att finnas till hands för varandra, men också byta erfarenheter med varandra. Det nätverket ska komma med tips och idéer på hur vi på Smålands FF kan arbeta framåt. Och det är också viktigt att vi lyssnar på vad ni ute på fältet behöver hjälp med från oss på förbundet. Och vi har under 2020 här påbörjat en kartläggning på hur många kvinnliga styrelsemedlemmar det finns. Och tanken med detta är att vi sedan ska till en enskild grupp där de kan få erfarenheter och hjälpa till och stötta varandra, och där vi också kan erbjuda dem utbildning i deras arbete i föreningen.
Så kom vi in då lite på kommande aktiviteter och det som Anna pratade om. Vi kommer under 2020 här på hösten erbjuda då Fotboll och Forsas utbildning. Och i och med covid-19 så kommer vi då börja med de två digitala utbildningarna som är då värdebaserat ledarskap och sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter för fotbollstränare. Där kommer vi också nu då påbörja skapandet av det kvinnliga ledarnätverket. Under 2021, för er som genomfört steg 1 och steg 3 i Fotboll och Forsa, kommer vi då avsluta med tränarutbildning C. Och har man då genomfört denna tränarutbildning C så kan det räcka med att man gör digitala, eftersom då det har kommit nya uppdateringar som vi var inne på. Och det är bra att veta lite vad det är som är nytt. Vi kommer också ha en kick-off i Markaryd. Och det kommer bli någon gång i januari och februari. Det kommer vi återkomma inom, ni kommer få en inbjudan till detta. Under 2021 kommer det också vara en distriktsdomarkurs för damer och tjejer. Och det kommer ni också få mer information om från Magnus som sitter på domarbiten här på kansliet. Och det kommer också bli en gratis tränarutbildning B, ungdom, som bara är för tjejer och kvinnor. Så ni som då genomför Fotboll och Forsas utbildning här på våren, eller hösten och våren, har möjlighet att genomföra tränarutbildning B, ungdom, gratis. Men då är det för att ni har genomfört tränarutbildning C innan. Ja, och då kommer vi till det här lite som ambassadörer för plus 10 000. Jag här på Smålands fotbollsförbund och så har vi Ulf Petersson som är på RFC Småland. Vi är svenska FFs ambassadörer för Småland. Och vi åker på regionala träffar som svenska FF anordnar. Men vi behöver också in fler som kan vara våra ambassadörer i Småland och åka ut till våra föreningar och träffa dem. Och då är det att för att vara en plus 10 000 ambassadör så ser vi att man har genomfört Fotboll där för oss. Utbildning. Man deltar på digitala och fysiska träffar med oss. Att man är ett bollplank tillsammans med oss. Tanken är att man ska den här, att ni då som är ambassadörer ska brainstorma fram tips på idéer hur vi på Smålands FF kan nå vårt mål på 10 000 fler tjejer och kvinnor. Och att man gärna då får vara en hjälpande hand vid olika aktiviteter och föreläsningar. Från oss så får ni en piké med ett plus 10 000 tryck. Det utgår resesättning vid fysiska träffar. Och så pratar om då gratis tränutbildning B, ungdom, våren 2021. Det kommer vara, det är inte spikat datum men kanske ja, mars april någon gång. Ni får tillgång till ett nätverk med härliga människor. Och det kommer också bli subventionerad distriktsdomarkurs 2021. Det var ju allt från oss idag. En väldigt kort info. Har ni några frågor eller funderingar så kontaktar ni mig på Fotbollbundet. Har ni frågor om Fotboll där Forsa så är det Anna. Och ni har våra mejl och telefonnummer uppskrivna. Det som händer härnäst nu då. Det är att man kontaktar oss om man vill gå den här utbildningen eller Anna. Och sen kommer jag bjuder in er till kickoffen under januari-februari som kommer ske i Markaryd. Och det kommer också vara i anslutning till lite olika föreläsningar och kanske lite utbildningsmöjligheter. Och är det så att man inte vill vara en ambassadör men man vill gärna vara med ändå och ja, bolla idéer och träffas så är det helt självklart att man får göra det. Så man behöver inte bara ambassadör för att vara med oss utan vi vill ju ha det här nätverket med ledare, kvinnor och tjejer för att kunna få in fler. Och känner ni att ni har någon i närhet eller i föreningen som skulle tycka det här var intressant så får ni jättegärna bjuda in den till vår fysiska träff också sen som vi kommer ha i Markaryd. Ja, det var allt som jag hade. Anna, vill du tillägga någonting innan vi avrundar? Nej, utan det är bara att höra av er om ni har någon information och ta vara på den här möjligheten. För det Smålands fotbollförbund gör för er är en fantastisk härlig satsning nu. Så jag hoppas vi ses framöver. Tack så mycket, Ellen. Tack. Ja.
Då gör vi så, då avslutar vi och så får jag tacka för att ni har lyssnat. Och så får ni ha det så bra. Hej då!